Whoa, whoa, whoa. Så här ska du vara. Sånt här tycker jag om. Nu kör vi. Vi tar det här en gång till då. Är ni beredda? Anneli! Josefin! Anna... Jag och namn heter det. Det är helt obehagligt. Men i samma stund som lönen går att nå, ska ni genast ut och handlas. Hela klädskåpet förvandlas. Se man surit aldrig mera äta nudlar ifrån Tokyo. Ska hela ens gäng ut på en sväng och sätta sprätt på varje mängd. Då finns det ingen som tar den. Och festat upp varenda liten slatt. Förträngt varenda räkning. Därför hotas ut av räkning. För att ens ha råd till hyran. Tvingas sätta stereon i pant. Om huvudet är dömt, läget fördömt. Är det på löningsdagen glatt. Då finns det ingen som tar det. Fixar du det jävligt fort så blir det mycket piss. Då finns det ingen som tar det. Bara kung, kung, kung i baren. Det är något som man verkligen vill. Den 25:e smäller in. Då finns det ingen som tar det. Bara kung, kung, kung i baren. Det är värt att leva fattigt och bra. Jag tycker det är lite dåligt gensvar där bortifrån alltså. Att de är inte kogar. Ah, så det är lite så här. Nu kör vi. De är här är också, här pratas det för mycket nu. Kom igen nu. Men hallå, det är ett dansgäng, de pratar med jämt. Nej, de brukar och sen är det MC-folk också. Ja, de är duktiga på att prata, det kan jag garantera. Okej, men om vi försöker slå upp alla de här så försöker vi få en snäll sång här nu. De där på reumatologen med tjom, de har ont någonstans. Nej. Jag tror inte de har så mycket verk faktiskt, inte idag. Nej, okej. Okay. Men vi kan väl kolla, vi kör. Vaken törs jag inte yttra om jag inte pratar med dem så mycket. Det kan vara, nej jag vet inte, nej. Anneli skakar på huvudet där. Men nu får ni fan ta i, vi ska väcka Claes Olsson fyra vånger upp. 1, 2, 3, då finns det ingen som tar det. Den 25:e smäller det, då finns det ingen som tar den. Man är kung, kung, kung i baren. Det är något som man verkligen vill. Den 25:e smäller det, då finns det ingen som tar den. Man är kung, kung, kung i baren. Det är något som man verkligen vill. Den 25:e